Och jag är kurator, konstkurator och grundare av Mossutställningar som är en organisation i Stockholm. Och jag har tagit med mig Andreas Eriksson som är konstnär. Som är konstnär, författare. Jag jobbar med ett projekt framställare som vi kompletterar lite kort. Sen jag har forskartjänst på konstskolan också. Och tack så mycket för att vi blev inbjudna. Det är jättekul att vara här. Jag tänkte bara börja med att koppla till just det här med myndighetsnavelskåderiet som påtalades. Och jag är för detta Riksutställningar arbetare själv. Jag examinerades 2002 från Royal College of Art, Queer Contemporary Arts i London. Och började jobba med Riksutställningar och jobbade där i 2 år. Så jag känner igen det här navelskåderiet under min tid, bland annat på den myndigheten. Så jag tycker att det ligger verkligen i regeringens uppdrag att se till att uppdragen är kreativt utformade. Det kanske till och med ska finnas en klausul att inte vara så ängslig kring just sitt uppdrag. Så, with that much said, Mossutställningar startades alltså 2004. Och det var en viss del en satirisk liring kring dåvarande anställde. Men det var faktiskt också ett poetiskt namn som refererade till mossans förmåga att växa i både urbana och naturliga miljöer. Vi ville vara en institution som utvecklas och som visar på att vi inte visar konst nödvändigtvis in i ett galleri eller på en teater utanför institutionen för att möta publiker direkt. Så vi kan nästan säga att vi är en typ av missionärverksamhet. Och vi arbetar egentligen med motsatspar, konstnärlig frihet och det offentliga rummet. Och det offentliga rummet kan ibland också vara ett högst privat rum som vi kommer till lite senare. Men vi startade 2004 och bakgrunden är väl till del. Jag startade tillsammans med en konstnär som heter Tova Rudin Lundell. Och vi hade precis återvänt till Stockholm både två efter år utomlands som studerande. Och Stockholm är ju vår kära hemstad, men det är också en väldigt överexploaterad stad. Och inte en underexploaterad stad som Berlin till exempel. Men trots det så finns det ju faktiskt byggnader som precis som i Berlin står tomma. Men kanske mer i spekulationssyfte än Avfolkningsprocess. Och det ville vi nyttja i Stockholm. Så vi började med i sann entreprenörsanda att skicka ett brev till alla fastighetsbolag vi hittade i Gula sidorna. Och vi fick vårt första samarbete med Diligentia som ägde hela Stureplan kvarteret. Grev Turegatan, Hundgårdsgatan, Birgasgatan. Och de var väldigt intresserade av ett samarbete med oss och vi fick då över 1000 kvadratmeter där balkongen här är. Och vi gjorde vår första utställning där, en hyllning till en mentalt instabil konstnär som heter Jajor Kusama som redan på 50-talet började arbeta med repetitiv konst. Hon har, vad heter det, obsessive compulsive disorder har hon så. För att det är ett lugnande sätt för henne är att arbeta med repetition i sitt konstnärskap. Och främst då med prickar jag väldigt bra för. Så vi gjorde en totalitär grupputställning där vi bjöd in över 100 konstnärer att göra prickig konst. Och det var både författare som Jonas Hassan Khemiri, scenografer, konstnärer, musiker, installationskonstnärer. Vi hade inte fått så mycket pengar av Stockholms stads kulturförvaltning, så istället för att erbjuda konstnärsarvoden så kunde vi erbjuda gratis lokaler. För vi hade det här lokalerna gratis under ett år. Så här är några av dem som har... Så på så
sätt följde det sig att vi efter utställningen blev erbjudna att fortsätta vara i lokalerna för ett väldigt billigt pris. Och sen dess har vi alltså varit också i regi av denna ateljékomplex som heter Nya kontoret. Vår andra utställning var med ett fastighetsbolag som heter så mycket som Mikasa Fastigheter AB. De hade precis bytt namn från Familjebostäders servicehus och ville manifestera detta med, på ett kreativt sätt. Och vi gjorde då ett samarbete med dem och vi föreslog konstnären Sofie Kall. Det tyckte de var en bra idé, så vi skickade brev till Sofie Kall och bad henne föreslå ett konstverk. Och då föreslog hon, det här är en del av det konstverket som heter Los Angeles, som gjordes 1984 för olympiaden faktiskt. Det var också en konstnärlig beställning. Och hon frågade 40 av stadens prominenta mest medborgare, som var polismästaren och kulturministern och Frank Gehry och andra. Så frågade hon, if Los Angeles is the city of angels, where are the angels? Och då svarade medborgarna på det på sitt sätt. Så det är en slags porträtt av stadens troende system. Och det här verket, vi var lite besvikna på att hon inte ville göra ett socialt projekt. Så vi tog oss friheten att göra om det till ett socialt projekt. Så det var personer som bodde på Väderöns servicehus. Erbjuds att komma på ett seminarium om Sofie Kall. Och där fick de också veta att vi hade det här erbjudandet om att göra ett samarbete med de som bodde där. Och fyra av dem som kom på seminariet ville vara med. Och det här är Amron, det är Knut. Och han adopterade konstverket under en vecka i sitt hem. Och så fick han ge en visning till de han ville. Både publikt och internt. Släktingar, andra boende på servicehuset och så vidare. Efter det så fick han en agent. Det var ett samarbete med Sankt Eriks gymnasium och ungdomarna där. Så han skickade sin agent till Nybrokajen, till monumentet, som han tyckte väldigt illa om. Och han ville veta vad folk ser i det här egentligen. Och till sin bedrövelse så fick han veta att det faktiskt fanns ett ganska stort spektrum av olika förhållningssätt till det här konstverket. Det här var alltså en av fyra konstverk som producerades av de boende på Väduren. Och sen så turnerade det här verket till olika servicehus i Stockholm. Och vi publicerade också en tidning som alla fick i brevlådan. Jag kan återkomma till det om ni har mer frågor. Var han bedrövd? Nej, men han själv tyckte inte så mycket. Han trodde att han skulle få gehör för sin egen syn, rent retoriskt. Ja. Vi startade också ett europeiskt nätverk 2009 tillsammans med systerorganisationer runt omkring i Europa. Jag kan ju också nämna att vi är också inspirerade av den typen av organisationer som startades på 70- och 80-talet, Creative Time i New York och Archangel i London. Konstnärer har ju själva redan sedan förra sekelskiftet egentligen sökt sig utanför Vita kuben, och det är först på 70-talet som producenter och kuratorer hoppade på tåget och kunde bistå med organisering och finansiering och så vidare. Så sedan 90-talet så är det faktiskt ganska många organisationer som har kommit till i Europa. Men det finns inte så pass många att det finns jättemånga att prata med i varsitt land. Här i Sverige fanns det exempel Mobile Art Productions som nu har tagit över, vars grundare har blivit chef på Statens konstråd. Så det var publik i Köpenhamn, det var Consonne i Bilbao. Skor Art and Public, Foundation for Art and Public Domain i Holland. Det var Situations i Bristol.
Och vi startade ett nätverk där vi hade vår första symposium i Bilbao 2012. Och nu kommer de till Stockholm i år. Nej, hon har faktiskt, det här är Fulgare Demchi som är chef för skor. Och hon röker en cigarett, det gör hon. Och jag skulle berätta att det här är... Säkert exklusivt märk. Ja, det kan jag inte informera om tyvärr. Men det här, den här platsen vi är på, det är en ny ö som byggdes med havets botten, med hjälp av havets botten. Så det är alltså Rotterdam 2 som är den nya hamnen för Rotterdam. Och den byggde man för att expandera. Men jag skulle säga det, apropå samverkansprojekt, så började de samarbeta, hamnen började samarbeta med skor redan långt innan den fanns. Så vi är här på precis nu, nyskapad mark. Studieverksamhet tillsammans heter vår nya ateljékomplex som vi flyttar till om några veckor. Nämligen så i klassisk manér så har man höjt hyran 120% på Birger 18, Sveriges annars dyraste adress. Så vi blir tvungna att ta vårt pick och pack och verka någon annanstans ifrån. Och då kommer vi att ta över SP Dramas lokaler på Hangarvägen 20 som ligger i Värta hamnen. Och vi tar också tillfälle att tänka om hela verksamheten och att föra samman konstproduktion med leddrift. Det här är också i relation till hur konsten och konstnären kan ta ansvar gentemot identifikationsprocesser som är i ständig rörelse i staden. Den här platsen kommer vi då institutionalisera delar av Mossesnäs produktion, så vi kommer ha vår konstrestaurang där, det kommer ha konsthotell, det kommer ha studios, auktionshus, interna stipendier, verkstad och förhoppningsvis ett bibliotek. Våra mål är att ha fungerat leddrift, men också att bistå med och arbeta med konstnärerna för att upprätthålla en vitaliserande kritisk praktik. För det är ofta så när man arbetar som självständig konstnär att man har väldigt hård press på sig. Overworked and underpaid brukar det vara. Så det är väldigt svårt att få konstnärer att hitta tid för att forska och tänka. Man är i ekorrhjulet, precis som myndigheter och alla andra institutioner. Så jag vill avsluta med att titta lite på detta om kreativa noder, konstnärens roll i identifikationsprocesser och titta på lite goda och kanske icke så goda resultat av konstnärlig verksamhet i delar av städer. Till exempel i Paris, så man brukar säga att kreativa noder har en inverkan på ett område kanske 80 år efter konstnärerna för länge sedan har flyttat ut, så finns ändå det konstnärliga värdet kvar i ryktet av platsen. Och så är det till exempel i Paris. Financial Times så stod det i hösten som att i Paris så har inte ens den övre medelklassen i Frankrike råd att bo i Paris längre. För att världens 1% är alla intresserade av att ha en lägenhet i Paris idag, helst runt Montmartre. Och det kanske inte är en utveckling som vi vill ha, där vi har en hel stad som blir någon slags museum där ingen bor. Men jag tror också att det finns väldigt stora möjligheter för konstnären att ha en betydande roll i utvecklingen av vårt samhälle. Och jag tänkte nämna Antanas Mockus. Är det någon av er som känner till honom? Nej? Han är en filosof, matematiker och han kommer från Vilnius. Och hans mamma är konstnär och flyttat till Bogotá
80-talet och han blev också rektor på Bogotá universitet. Och 1994 så var Bogotá en av världens mest våldsamma städer. Mycket korruption och väldigt stor, mycket bråk mellan olika separatistiska rörelser. Jag kan rekommendera filmen som heter Bogotá Change, och Antanas Mockus gjorde någonting så radikalt så att han munade sina studenter ändå när han inte fick asyl i värdet för att alla kastade saker och sådär. Och det skulle kunna bli en katastrof, men han resignerade från sin plats som rektor och drev en egen kampanj från sin mammas hem att bli borgmästare i Bogotá. Och då blev han också. Och det här är alltså ett samhälle där man har noll förtroende för politiker och där man som medborgare dagligen är utsatt för våld. Så han jobbade han tog in sin erfarenhet och kunskap både som konstnär och matematiker och jobbade med social praktik i staden. Så till exempel för att lära stadens medborgare att respektera trafikregler så avskedde han 3500 trafikpoliser som alla var korrumperade och erbjöd dem alla att omskola sig till mimartister. För att han utvecklade ett system för hur man lär medborgare att respektera regler. Det var också så att våldsamma samhällen börjar ofta inifrån, det vill säga familjen har en destruktiv spiral och patriarkatets tyranni var fortfarande väldigt prevalent i familjestrukturerna i Bogotá. Så han bestämde sig att utföra ett förbud för män att gå ut på helgerna och bara kvinnor fick gå ut. Så på det sättet så blev staden mycket lugnare och mindre våldsam och hemmen blev också mer harmoniska. Så, jag tänkte bara det som gör ett bra exempel är att han använde konst och konstnärspraktik för att ändra beteendemönster snarare än att ändra stadsrummet. Sen har senare politiker gjort omfattande infrastrukturprojekt och så vidare som också har varit viktiga. Men det finns som var väldigt framgångsrikt att de började med hur människor förhåller sig till varandra och till sin stad och till den miljön som lever. Mm. Det ligger väldigt visigt till tidsmässigt. Det är inte bara mitt fel. Men jag glömde att sätta på min timer, ursäkta. Ja. Nu över till konstnärliga avsmyckningar. Vi har ju haft ganska mycket kontakt med fastighetsbolag och i de flesta konversationer så brukar man ju sluta på den punkten då fastighetsbolagen vill helst ha någonting fysiskt, någonting dekorativt, och det kan vara en trappgång eller en hiss eller och det behöver inte vara något problem med det, men jag tycker att det är viktigt att tänka på att i de här relationerna med andra aktörer så har vi också en uppgift att vara våra visioner och vår konstnärliga integritet trogen. Och därför så har jag börjat tänka på att utveckla ett program kan man säga, inklusive juridiska avtal, för hur man kan arbeta med konstnärliga uppdrag i våra gemensamma, på våra gemensamma platser. Och det här har gått under den interna arbetsnamnet konstnärliga avsmyckningar för att komma så långt, för att få en bra utgångspunkt i samtalet med de som är intresserade av att arbeta med oss. Och i den här processen så tittar vi bland annat på Björvika och hur de har utvecklat hela hamnområdet i Oslo. Och tyckte att det var väldigt tråkigt att Tone Hansen och de som gjorde publikationen, det utbildande programmet kring hur man skulle kunna arbeta med för fastighetsbolagen, hur man skulle kunna arbeta i området, att de uteslöt konstnärens perspektiv. Så att vi anlitade konstnären och författaren Andreas Eriksson för att ta ett eget grepp. Så vi gav Andreas ett konstnärligt uppdrag att skriva om konstnärliga uppdrag och
därför är jag jätteglad att han är med mig här idag. Precis. Jag vet inte om jag ska egentligen läsa någonting, men jag kan bara sammanfattningsvis. Vi träffades, det var egentligen flera år sedan nu, så tog Stella kontakt med mig och frågade om jag ville delta i det här projektet. Och det vi liksom kom fram till inledningsvis är att konstnären så ofta, vad ska man säga, uteblir från det här samtalet. Konstnären levererar någonting och sen så är det andra som utvärderar huruvida det var liksom bra eller inte. Och så det här projekt som småningom kommer bli en publikation handlar i princip om att fråga konstnärer dels vad liksom den offentliga konsten, den offentliga miljön har för plats i konstfältet. Det är en ganska liksom distinkt genre. Konstnärer som inte nödvändigtvis, men många av de verk som produceras för offentliga rum görs av konstnärer som uteslutande arbetar, eller åtminstone i väldigt stor utsträckning arbetar med just den typen av verk. Vi undrar vad det liksom betyder, vad det har för status, vad man får för utrymme i den här typen av processer, vad beställaren har för ansvar, vad konstnärerna har för ansvar. Ska jag läsa någonting? Mm. Kan jag börja med skissarbete som formulerar några grundläggande frågor. De kanske huvudsakliga frågorna handlar om tidsaspekten. Vad satsar man på? Ofta satsar man på väldigt långsiktiga verk. Saker som ska stå kvar på platsen under en lång tid i fysisk form. Och jag frågar mig om det kanske inte är lika relevant att jobba med tillfälliga performanceverk till exempel, som jag menar också kan spela en roll under en längre tid, fast snarare som en berättelse eller liksom en mytologi kring en plats. Och jag tror liksom, vårt huvudsakliga mål med den här publikationen är kanske att hitta ett samtal, en plattform och en utgångspunkt för att både konstnärer och beställare ska våga ta större risk, investera mer risk i ett konstnärligt samarbete. Och också att konstnärer kan få ett större mod till sig att också ta konstnärligt ansvar i den här processen. Ja, precis. Vi återkommer till det, för att jag tycker att de frågeställningar ni kommer in på är väldigt intressanta. Jag kom direkt att tänka på det här med att leva och verka i ett museum. Jag bor i Visby och funderar på vilken folkdräkt jag ska köpa för att passa in på gatorna där när vi är världsarv och samtidigt en levande stad. Det blir en motsättning. Och sen det här med gentrifieringsprocessen. Jag som gammal bostadsforskare är väldigt, blir lite rörd nästan att höra Göran prata om bostadsbyggande och höra dig prata om gentrifieringsprocessen. Jag hade en professor på 90-talet som sa att gentrifiering, det kommer banne mig aldrig finnas i Sverige. Han är tyvärr avliden nu, så han kan inte rotera i sin grav ens en gång, tror jag. Men det händer ju hela tiden och det kanske heller inte behöver vara något dåligt, för att det handlar om vilka värden man skapar. Och sen så kommer vi in på den här avbildande konsten som Andreas är inne på slutet här, om det är bronskatten eller om det är det tillfälliga. Ta med de här tankarna till den diskussion vi ska ha senare. Nu vill jag välkomna Monica för att berätta om hur...